So Tilda, tell me the good news about Ulrich Munter. Good news about Ulrich Munter is he's just got like the most high-pitched hysterical teeny bopper scream, which means he's going to steal both songs. Which means the rain can slip up there. That's true. We like that. We do like that. Now Kevin, are you a big Ulrich Munter fan? Well, yes. Några minuter kvar. Jag är strax tillbaks med besked om hur många. Vi lyssnar till Soldiers, jag tycker att ni sjunger lite lågt, så ni får sjunga lite högre. You should listen to small voice, brother. Vore trevligt om alla stod och sjöng på hans sång, så han hör er ordentligt. Så ta er lite nu, dra på volymen lite grann på Soldiers, så får ni sjunga med.